Personne YouTube, est-ce que je parle de Minecraft? La ligne d'Hanger Games, un choc, mounting, vous avez le commentaire, les gars, il est dans la description. Om ni vill tillhöra mig så skriv det i kommentarerna. Hörna. Förlåt för det där. Jag har slömmosa. Igen. Där står alla som dör. De som först. De som dör. Min fot har somnat här. Mina tår somnade. Jag fick kolla på veckan. Vecka tår. Nu räcker det för en stund. Jag ska bara... Det skulle vara en hockeymatch för mig idag. Men det jag var inte så. Ni tänkte nu. Varför går ni därifrån? Det är så svårt att det komma upp där. Men nej, det är tvärtom. Och sen gällde. Det är awesome.
Oj, där glömde jag att spela in. Men nu ska jag sluta. Så, hejdå.